Malin, det ser ut att bli en mansfri musikfestival nästa sommar. Ja, det kommer att bli en mansfri musikfestival. Jag ska bara berätta lite bakgrund. Det här är bilder från Bråvalla i somras, som ju, där arrangörerna valde att lägga ner den där Sveriges största musikfestival på grund av de många sexuella trakasserierna och våldtäkterna som anmäldes. Och mörkertalet vet vi inte ens en gång om. Men det räckte för att de kände att vi kan inte ordna en festival och garantera säkerheten för tjejer på festival helt enkelt. Så den kommer inte tillbaka. Däremot så sprunget ur den här ilskan och frustrationen så valde radioprofilen och komikern Emma Knyckare att tillsammans med andra eldsjälar starta en mansfri musikfestival helt enkelt. Och nu har de gjort en insamling helt på gräsrotsnivå, en sån här Kickstarter-kampanj, och kommit upp i 500 000 kronor som någonstans var förutsättningar för att kunna genomföra den nu i sommar. Och sen uppstår såklart en debatt efter det. Det finns ju, jag har läst om flera män som tycker att det är fullständigt diskriminerande. Att det ska vara en kvinnofestival där män inte är välkomna överhuvudtaget. Sen å andra sidan så kan man väl se det som... Alltså så här, den här festivalen kommer ju sprungit ur en otrolig ilska. För att, jag menar, unga tjejer, vilka föräldrar kan skicka iväg sina unga döttrar på festival och känna att det är tryggt och lugnt? Det är ju liksom, man ska inte behöva gå runt och vara rädd för när man vill njuta av liksom fest och musik och vänner. Det är liksom helt, det är inte okej. Så där kan jag förstå att det här blir en väldigt tydlig symbol någonstans för den ilskan. Och sen kommer det också vara av glädje, för att de kommer säkert boka jättetrevliga band och det kommer säkert bli jättehärligt. Frågan är om det här är någonting som kommer att fortsätta år efter år, och där, den diskussionen har väl inte riktigt förts ännu. Den här ska bara genomföras nu, det är det som är målet. Och jag har svårt att tro att det blir så här, att vi kommer ha här i mansfestivalen och här i kvinnofestivalen. Det ser jag inte på sig. Man förstår ju kritiken, men nu är det så i alla fall. Ja, och det finns verkligen sin anledning.